Östersjön har ett fungerande ekosystem där kustvikarna fungerar som barnkammare åt det marina livet. Men föroreningar och övergödning fortsätter att försämra förutsättningarna och fylls på mer och mer med mer eller mindre förorenat sediment. Malmfjärden i de centrala delarna av Kalmar är just ett sådant område som har blivit drabbat utav övergödning och där viktiga naturvärden riskerar att gå förlorade. I LifeShore-projektet så samarbetar Kalmar kommun, Linnéuniversitetet och näringslivet för att tillsammans ta fram en skonsam muddringsteknik som ska kunna rensa botten och återanvända bottenslammet som en resurs. Utmaningarna med en skonsam muddring i kombination med en autonom process som dessutom ska vara kostnadseffektiv och enkel att använda har visat sig vara en mycket tuff uppgift. Idag har vi ändå lyckats sjösätta 2 Mudsters som skonsamt och effektivt tar bort sediment utan att grumla. Varje Mudster arbetar sedan autonomt i sitt arbetsområde som begränsas av 4 specialtillverkade flyttankar som begränsar området. Mudster går sakta, flera gånger över samma område och suger upp en del sediment varje gång. Mängden sediment samt vattenhalt kan ställas in med hjälp av undervattenenhetens munstycke som går längs botten. Man kan även med enkelhet ställa hastigheten på Mudster för att minimera grumling. Hela processen fjärrstyrs, vilket gör att Mudster kan köras dygnet runt. Hi and welcome to LifeShore treatment site. Here is where we get all the dredge sediments from Mudster, our robot. And we have a number of different treatment steps here that we make it possible for final transport. And the idea is that we have them ready to for beneficial use. That's the idea of the project. So please come with me, I will show you. Here we have our first treatment step. We have an equalization tank. And what happens here is that we get all the dredge sediments from Malmfjärden. And we want to have an equalization of the quality and the flow. So what we have here inside, we have 2 mixers that we keep them under constant mixing and we don't want them to settle down. So basically we have the equalization tank working as a buffer tank so that we don't disturb the further treatment process as we have thickening and the dewatering step. So here we have the treatment step, that's the second one after the equalization tank. That's the thickening process. And the idea is that we have very fine particles coming from Malmfjärden. So we want to build bigger flocks before the dewatering step. So we have the thickening process here. And how do we do that? We start in the laboratory, we test different polymers. And after we get the one that works best, we try to test different dosing rates so that we know how much we need to add for every cubic meter of dredge sediments coming from the equalization tank. Another important aspect here is that we need to find good turbulence and the good contact time between the polymer and the sediment. So we have an injection on the pipe that goes from the equalization tank to the dewatering step. And in this way, we find a good turbulence and the contact time and the good thickening process. Here you have the last treatment step of our system. We have a dewatering step. And we use here gel tubes. That's a semi-passive dewatering. And basically we pump sediments inside the gel tubes and we accumulate them inside the gel tubes. And we have a reject water that comes out. Then we have an infiltration basin before it comes to the recipient. The main advantage of using gel tubes, first of all, they have very low consumption of energy. We have a system that's very easy to operate. And the last good aspect that we have a very high quality of reject water. So these are basically the 3 main advantages that we see using gel tubes. Välkommen till labbet. Här övervakar vi allt som händer på sajten. Från det att vi muddrar med våra muddringsrobotar Mudster till att avvattningsvattnet rinner tillbaks till fjärden och vi fraktar bort muddermassorna med lastbil. Alla flöden passerar genom labbet vilket gör att vi har full koll på alla vätskemängder. Allting lagras också och kan studeras i trender och rapporter med mera i efterhand. Hela processen för muddring till avvattning styrs helt automatiskt och visualiseras på dessa skärmar. Hela eller delar av processen kan också köras manuellt. Om något går fel eller börjar ta slut så genererar systemet ett larm som skickas till operatören som i sin tur kan undersöka och åtgärda på plats på sajten
eller koppla upp sig med sin dator eller mobiltelefon. En mycket viktig del av processen är polymerblandningen. Polymer är ett flockningsmedel som gör att muddermassorna fastnar i geosäcken. Därför har vi byggt en polymerblandningsstation där koncentrerat polymer blandas med havsvatten och sedan tillsätts i lagom mängd till muddringsflödet på väg bort i avvattningen. Monitoring programs are very important for the dredging projects since without them we couldn't know how is the quality of the water that we extracted from the bay. We also know how much particles we have and how is the quality of the sediments that we later will take for the beneficial use. We also can monitor the quality of our bays, and while we are dredging we could know how many particles we cause and if there is any negative impact to the ecosystem. At LNU, we have performed several experiments to research about the beneficial use of them. We have tried to use the nutrient content to grow plants such as lettuce and also plants from the energy sector and plants to decorate in the gardens. We have also tried to extract the metals to have a more clean substrate, and these metals can be later be used in the metallurgical industries. Malmfjärden är en del av Kalmars hjärta. Här redan idag så promenerar vi, springer och paddlar kajak. Och när projektet är klart ser jag fram emot att ta ett dopp och gå i mina blöta badbyxor med flip-flop rakt in i stadens hjärta och ta med en god glass. Och det är det vi jobbar med här. Att Malmfjärden ska bli friskt och sunt. Och det var hela tanken bakom det här projektet som vi kallar för Live Shore. Liveshore-projektet är ju en fantastisk möjlighet att utveckla friluftslivet i flera områden. Vi har ju Västra sjön som kopplar an både till Stensös badplatser och leder och stigar, men också till det nya friluftsområdet i Skärgårdsparken. Där har vi utsiktspunkter, vi har paddlingsmöjligheter och vi har också en vandringsled som går alldeles ut med vattnet. Och så norra delen i Ljungnäs där vi både kan bada, paddla och uppleva vattnet på olika sätt. Så här i slutet av projektet så kan vi konstatera att Liveshore är på väg att uppnå sitt syfte med att ta fram en ekonomiskt hållbart och ekologiskt skonsamt sätt att ta upp och återanvända sediment från grunda bottnar som har drabbats av övergödning. De preliminära resultaten från testerna i Malmfjärden visar att Madster och tillhörande reningsanläggning har många mervärden. Den är skonsam för den marina miljön. Det gör det möjligt att återvinna en stor del av behandlat bottensediment på ett kostnadseffektivt sätt. Tekniken är mobil och inte särskilt arbetsintensiv i drift, och den ger resultat som bidrar till biologisk mångfald. Är du intresserad av att veta mer om tekniken och hur man kan muddra på ett ekologiskt skonsamt sätt så är du varmt välkommen att höra av dig till oss på Kalmar kommun.